Men det var många av Europas spännande framtidsutmaningar som var uppe. Framförallt att vi har den tuffaste ekonomiska krisen 30-talet. Och i skuggan av den en värderingskris där främlingsfientliga partier fördubblar sin del nationella parlament. Jag tar med mig att folk känner väldigt lite till om de rättigheter som vi har inom EU. De extra rättigheter som du har utöver ditt eget nationella medborgarskap. Jag tyckte det kom fram ganska klart att åtminstone från åhörarna att de inte känner till vilka rättigheter som finns och heller inte vet var de ska hitta dem någonstans för att få reda på informationen om det som de söker. Ska du kort börja säga varför du anser att Sverige ska lämna EU? Jag röstade nej i folkomröstningen till medlemskap. Jag har aldrig ångrat mig. Jag inser att frågan om medlemskapet antagligen inte kommer upp till avgörande eller debatt. Svenskan är ju pragmatiker. Så när de väl ser att det händer så går de med. Och det, på så vis är ju svenskarna, menar jag, de tar inte ställning till en hypotes. Va? Men de tar ställning när de ser att det har hänt. Men egentligen med hänvisning till vad som har hänt på senare tid så undrar jag varför Sverige har gått från ja, ja, ja till nej, nej, nej. Vi säger ofta nej nu för tiden. Förut sa vi nästan alltid ja. Men det beror väl ofta på frågan som ställs? Ja, tycker jag också. Okej, men då vi säger nej till att öka svenska EU-avgiften med i storleksordningen 10 miljarder utan att det går till viktiga saker. Det viktiga är, tycker jag, att vi har gått från att både Gunnar och jag var aktiva i folkomröstningskampanjen en gång i tiden. Då var det ja, ja, ja. Ja, nu är vi ute efter att göra livet svårare för de kriminella. Vi har märkt att kriminella handlar ju med allt som de kan tjäna pengar på. Det kan vara vapen, stulna bilar, cigarettsmuggling, narkotika, diamanter, whatever. Alltså, Rolf Gustafsson är ju oslagbar. Att få bli intervjuad av Rolf Gustafsson, det är att få en riktig lektion i EU-kunskap. Men det som är viktigt här, det tycker jag, är att sortera upp argumenten kring euron. Alltså euron har en väldigt dålig klang i Sverige idag. Samtidigt så tror jag att euron i längden är en förutsättning för den inre marknaden som Sverige tjänar på. Ja, så jag tror numera kan man inte riktigt göra skillnad på den nationella och den europeiska politiken. Och jag tror att det är väldigt viktigt att vi försöker se till att det som vi har kompetens att göra på nationell nivå, det ska vi göra riktigt bra. Vi börjar med den här utökade budgeten. Är det rätt i det här läget att ha en utökad budget? Alltså det beror ju på vilka förväntningar och vilka uppgifter man ger Europeiska unionen. Om man nu vill, vilket jag tycker är rätt, att man vill, och det tycker Sverige som land, som nation, att det är rätt att fortsätta en utvidgning med de länder som uppfyller. Det är klart att då finns det en kostnad. Blir det någon licensjakt på varje nästa vinter? Det får vi se. Varför kan du inte ge något tydligare besked än så? Därför att vi har nu lämnat över alla fakta som kommissionen har begärt. Vi är ju stämda i EU-domstolen för att vi inte har skött förvaltningen av vargen i Sverige på ett korrekt sätt. Nej, men jag får bara säga det en gång till. Alltså jag tycker att vi är så uselt dåliga, vi svenskar, och inser EUs värld. Det är precis som att vi inte riktigt har fattat att vi tillhör EU. Och vi har inte riktigt tänkt igenom hur Europa skulle se ut om vi inte hade EU. Hur skulle det se ut? EU är, tycker vi, mer relevant än någonsin. Och debatt om EU-frågor är mer relevant än någonsin. Mycket av det som har hänt inom EU på senare tid har dominerat den politiska dagordningen. Vi såg toppmötet förra veckan. De senaste månaderna har vi talat om skuldkris, vi har talat om EMU-kris. Och samtidigt som vi ser att svaret på de här sakerna, det är ju mer EU, mer samarbete, inte mindre. Men det innebär också att ett nytt EU håller på att växa fram. Och målsättningen det är att få tillfälle att debattera det här nya EU. Ja, just nu så det är naturligtvis så. Sveriges ekonomi är ju djupt sammanblandad med europeiska ekonomin, och vi har ju också att eurokrisen påverkar Sverige och kommer att påverka Sverige, så att eurokrisen och Europas ekonomiska utveckling framöver är naturligtvis även den viktigaste frågan i Sverige.